Över 8000 skidlöpare i Vasaloppsspåret, skidornas riksväg mellan Sälen och Mora. Förbi matkontrollen vid Mångsbodarna jäktar tätgruppen. Den helvite löparen är den lille Vedenjen, Sovjets store olympiamästare. Blåbärshoppa Tavaric, njet njet. Men den här löparen passar det bättre och många med honom dricker Mångsbodarna till. Idag är Vasaloppet knoget och första man anlöper Evertsberg avsevärt försenad. Eliten ligger väl samlad, men redan här anar man att kampen om segern kommer att avgöras mellan de rutinerade favoriterna Bölling och Vedenjen. Men låt oss för ovanlighetens skull följa loppets anonyma hjältar. För deras del är det ett ännu slitsammare dagsverke det som pågår. Boven i dramat är vädret. I morse i Sälen visade kvicksilvret flera minusgrader. Nu några timmar senare och halvvägs på banan har föret förändrats. Glidet och fästet är inte vad det borde vara och man gör klokt i att valla om. Vid den av Svix etablerade vallningsstationen anmäler sig nu ett oräkneligt antal bröder som på olika språk ängstligt ropar på hjälp. Bland dem är denne sentida ättling till Gustav Vasa som nyss vid spåret läste något som kändes tryggt i en svår situation. Han läste 21 medaljörer i Sapporo valde Svix. Vallningslamporna fräser inbjudande och en efter en, 100 efter 100, tar paus för en ordentlig omvallning. Ännu är det 4 långa mil kvar till målet i Mora. Är alla formaliteter ordnade? Alltså inte. Med torrt på fötterna och med gott glid bär det snart iväg igen. Evertsberg är den punkt utefter banan där Vasalöparen liksom organiserar om sin expedition, ser över resurserna, där han tar nya tag och som idag tackar så mycket för förekomsten av lämpliga vallor utan vilka kilometerna blivit ännu längre. Någon timme senare börjar kvicksilvret sjunka, så och modet och dimmorna. Målet ter sig nu oerhört avlägset. Ska vi någonsin komma fram? Mitt i depressionen välkomnar Eldris. Eldris, ja, men då är det ju bara 7 kilometer kvar. Bort du dumma tanke som nyss bad mig ta bussen tillbaka till Mora. 7 kilometer, det är ju ingenting. Men du är så hungrig. Vad har du under? Blått? Vadå? Svix? Blått och grönt, svix. Från Eldris drar raden av löpare bort. Tempot handlar om lagom styrfart och nog längtar benen hem till soffan, det kan man se. Själv tar jag gärna upp en applåd för den tappre gosse med startnummer 5440 som trots sitt svåra handikapp startade i och fullföljde världens längsta skidtävling i god stil. I fäderns spår för framtids seglar. Bölling vann och vi kom ju i mål. De flesta av oss föredrar väl liksom de här unga herrarna en skidtur i lugn och ro. Men tänk på att även då är vallning ofrånkomlig om ni ska få ut det rätta nöjet av skidturen. När det gäller skidornas skötsel är grundvallning en nog så viktig detalj. Grundvallans uppgift är att impregnera skidan mot fukt samtidigt som den fungerar som ett nödvändigt underlag och fäste för ytvallan. Det bästa resultatet uppnår man då grundvallan värms in i träet med en vallningslampa just på det här sättet. Den grundvalla som under upphettning inte trängt in i träet, den torkar man av så att glidytan blir torr innan skidorna ytvallas. Den som inte är lycklig ägare till en vallningslampa kan klara grundvallningen ändå. Det sker med så kallad snabbgrundvalla. Den vallan är självtorkande och stryks bara på med en pensel utan att värmas. Det är en enkel procedur som dock ger ett kortvarigare skydd än inbränd grundvalla. Spraygrundvallan är ännu bekvämare att handskas med, men i likhet med snabbgrundvallan kräver även den att behandlingen måste upprepas oftare. Kom ihåg att grundvallan inte är avsedd att åka på. Den är endast en impregnering och ett underlag för ytvallan. Fallande nysnö. Snötypen är alltså klar, termometern säger resten och visar vägen till rätt färg på vallan. Ytvallningen är en självklar procedur inför varje skidtur och den erfarna skidåkaren tar god tid på sig för själva vallningen. Lön för mödan får man direkt.
Väl ute i spåret glider skidorna fint, trots snöyran. Omsorgsfull vallning som ger fint glid och perfekt fäste är förutsättningen för en sån här effektiv men ändå kraftbesparande skidlöpning som dessa löpare demonstrerar när de ger sig ut i träningsspåret. Svårt att valla? Nej, inte alls. Så här lägger du på en vanlig torrsnövalla. I rumstemperatur och på torra skidor stryks vallan på så jämnt som möjligt och över hela glidytan. Med en vallningsklots gnids sedan vallan ut till ett jämnt och glatt skikt. Det har inte alls någon betydelse för vallans funktion, åt vilket håll den stycks på eller gnids ut. Vid noggrann vallning för längre distanser på fasta spår och nötande fören ökar man torrsnövallornas slitstyrka med ett grundvax som underlag. Grundvaxet stryks lättast på med hjälp av en vallningslampa. Vallan upphettas och stryks ut till ett mycket tunt, täckande skikt. Skidorna ställs sedan ut för avkylning och ytan poleras med en vallakloss innan den aktuella ytvallan läggs på. Det lär oss här Sviks vallningsexpert Martin Matsbo. Längdlöpningsskidor med så kallad belagsula behöver inte grundvallas. Men det ska ytvallas på samma sätt och med samma metoder som vanliga skidor. Och även här glider man ut vallan med en så kallad vallningskloss. Sviks torrsnövaller kan även smältas ut med en så kallad bygelapparat. Eller till och med värmas direkt med lågan från en vallningslampa i samband med utjämningen, utan att vallans glid- eller fästegenskaper försämras. I tävlingssammanhang är perfekt glid och fäste förutsättningen för en toppplacering. Det vet bland andra Sveriges elegant diagonalande Gunnar Larsson. Eller den mera kraftfullt löpande östtysken Gert Dietmar Klause. Samma krav har även Sovjets björnstarke Vjatislav Vedenjin, som vi här ser i Sapporos olympiska 3 mil, där han genom sin fina seger skrev in sitt namn i skidsportens gyllene annaler. Holmenkollens 5-milslopp är en tävling som ofta ställer skidlöparnas omdöme och vallningskunnande på svåra prov. Skidhistorien vet många exempel på hur en sån tävling har startat i fint kallföre och slutat i vårslask. Här är det östtysken Gerhard Grimmer som noga testar fästet och glidet. Han vet att när man som på dagens före tangerar en ytvallas övre temperaturgräns, då måste vallan åkas till innan det rätta fästet uppnås. När Gerhard Grimmer lämnar skidstadion har han hela världseliten som konkurrenter. Som vargarna i nordöstra Finland jagar 5-milens världsmästare 1970 den satte och bredaxlade Kalevi Oikarainen bäst när det är frostigt och kallt ut efter spåret. Men här börjar han få känning av sämre före. Grimmer kommer in för varvning och han har tagit ledningen. I sin östtyska hemprovins har denne skidlöpare i 9 fall av 10 plusgradet skidföre. En sån bakgrund är en fördel i det här loppet när nu temperaturen stiger. Valla om? Nej. Grimmer föredrar att slita vidare på bakhala skidor, medveten om att det alltjämt är övervägande torrsnö ute på spåret. Men andra faller för frestelsen. Nummer 82, Reidar Järmstad, har slitit nog på sina hopplöst bakhala skidor. Det är bara att hoppas att det stressade ögonblick han ägnar omvallningen ska ge honom en angenämare tur i fortsättningen. Nummer 94, Magni Myrmo, är tydligen i valet och kvalet. Han vill ogärna släppa kontakten med den uppåkte Lars-Arne Bölling, och han vet ju att inte ens den noggrannaste omvallning löser problemet i det rådande dubbelföret. Men okej, rådet om en snabb komplettering med klistervax, det verkar förnuftigt i den här svåra situationen. Bölling har flytt sin kos när Myrmo tar upp jakten på nytt. Allt medan nya celebriteter dyker upp.
Kung Olav, som är en trogen supporter och en god skidlöpare, återvänder från Nordmarka där han har följt skidlöparnas kamp på nära håll. Ja, apropå kungligheter, här är årets skidkung Gerhard Grimmel på väg mot mål som en mycket överlägsen segrare i Kollens femmilslopp. Suverän är han, inte minst i konsten att valla sina skidor för ett mycket vanskligt och svårbedömt före. Från det myllrande livet på Norges stora skiddag gör vi nu ett lappkast till en lugnare miljö och en lugnare livsrytm. Vad kan vara mer angenämt, avstressande och skönt än en skidtur i ett så här mjukt och lagom kuperat skidspår? Knappast någonting. Men förutsättningen är förstås att du har riktigt vallade skidor. Och har du inte det, ja då finns det gott om tid att valla om. Givetvis bör du ta ett par extra burkar valla med på turen. För det är kanske inte alltid som du är utrustad med en skicklig färdledare, som här. I det här fallet är skidorna bakhala. En lätt komplettering med en mjukare valla är vad som behövs. Det tar inte alls lång tid att ordna. Vad man vinner på en sån här enkel procedur är för det första ett säkrare fäste. För det andra ökar automatiskt trivseln när färden så småningom går vidare. En kontinuerlig produktutveckling och praktiska utprovningar i samarbete med skideliten bedrivs med stor noggrannhet när det gäller Sviks skidvallor. Här mäts luftfuktigheten med en hygrometer och snötemperaturen avläses. Martin Matsbo har alltsedan Sviksvallans inträde på marknaden varit en av de tongivande männen bakom framgångarna. I den norske rikstränaren Odmund Jensen, till höger på bilden, har han en rådgivare med stor erfarenhet och ständig kontakt med dagens elitlöpare som är Sviksvallans bästa känselspröt. Vallorna provas och jämförs genom noggranna glidprov. Vid jämförelser mellan olika vallor är skillnaden ofta så pass liten att det är nödvändigt att valla vänster respektive höger skida olika så att en mer direkt bedömning kan ske. I de upprepade glidprov som utförs med huvudbelastning på en skida i taget får man ett klart besked om vallornas glidegenskaper. För bedömningen av vallornas slitstyrka och fästförmåga är det nödvändigt att vallorna testas i tävlingsfart och på längre distanser. Vi som åker skidor men aldrig så bra att vi kvalificerar oss för de olympiska spåren fascineras ständigt av topplöparnas kamp. Vilken stämning omger inte ett olympiskt femmilslopp. Bakom Böllings framfart i Sapporos välpreparerade banor tonar minnen upp sig från andra olympiska valplatser. Gårdagens skidhjältar manar på med sina bedrifter. Men utrustning, träning, teknik, valler, det är någonting annat idag. Konkurrensen har vidgats. Vad som förr var en nordisk angelägenhet är nu någonting som omfattar nästan alla världsdelar. Skidspåren korsar snart hela vårt klot. Ett faktum kan dock inte förnekas. Skidsportens vagga stod i Norge i tidernas morgon. Ta gärna den här bilden som ett bevis därpå och applådera en olympisk mästare vid namn Paul Tyldum. Nu är vi inne på någonting som tillhör senare tiders idéer, det spännande ögonblicket för en olympisk skidskyttestafett. Med geväret som extra belastning kan en sån här tävling bli nog så krävande, även om distansen för varje man i laget inskränker sig till 7,5 kilometers löpning. Skidskyttestafetten uppträdde för första gången som olympisk tävlingsform år 1968, då Sovjet vann före Norge och Sverige. I de japanska stafettspåren vann det ryska fyrmannalaget på nytt en överlägsen seger, nu före Finland och Östtyskland. Vallningen får i en sån här tävling om möjligt tillskrivas ännu större inverkan på resultatet än då det gäller enbart skidlöpning. Skjutmomentet som ingår i denna tävlingsgren kräver en klar blick och ett stadigt grepp om gevärskolven. Så hämtar vi andan i en lugnare omgivning. Än så länge är skidföret gott, men vädret kan skifta snabbt i fjällen.
och nu har det blivit dagsmeja och därmed bakhala skidor. På den fuktiga snön är klistervax det enda raka. Vallan är klibbig och läggs därför lättast på om den punktvis trycks mot skidan på det här sättet. Och sedan jämnas ut med handen. För att få det rätta utbytet av eftervinterns skidfören på våt, grovkornig snö eller skarföre måste man använda klistervalla. Klistervallan har en mycket seg och klibbande konsistens och den bör helst läggas på i rumstemperatur. Kläm ut en sträng klister på vardera sidan av styrrännan. Och skruva sen på tubhatten direkt, så kladdar du inte ner. För vanlig nöjesåkning är det sedan tillräckligt om klistret jämnas ut med skidskrapan. Medan man vid noggrann vallning även masserar ut klistervallan med handen, så att glidytans kanter täcks ordentligt och skyddas mot slitage. Ett skarklister som ger osäkert fäste korrigeras lätt genom att töklister punktas på under steget. Och det masseras sedan ut med handen. Eventuellt klister i styrrännan kan jämnas ut med tumnageln. Torrsnövalla kan lätt tas bort med en stålspackel på det här sättet. Medan en klistervalla enklast och effektivast avlägsnas med hjälp av vallningslampan. Den här bilden får påminna om att ytvallning är en självklar procedur före varje skidtur. Burkvallorna sviks grön, blå eller röd täcker det vanligaste av vinterns skidfören vid normal nöjesåkning. Kampen om medaljerna på sprinterdistansen är i full gång. Det är ett fenomenalt skidföre och alla vallningsexperter har beviljats permission. Ett urval segeraspiranter bland dem världsmästaren Lars-Göran Åslund får demonstrera skidlöpning när den är som effektivast. Att den rutinerade Gunnar Larsson är en av dem som siktar på en toppplacering, det syns ju på de snabba stegen då han forcerar stigningen. En annan segeraspirant kommer från Norge, han heter Ivar Formo, i 20 års ålder debutant i de olympiska spåren. Inte bara med elegans utan också med stor framgång. Belöningen blir en bronsmedalj. Ett trumfkort bland de yngre som avslöjar sitt uppsåt från första stavtaget till Sveriges Sven-Åke Lundbäck. Hans framfart i spåret denna dag, det är en uppvisning i den högre skolan. Det är nästan som han flyger fram i den japanska terrängen. Även om denna ibland reser sig framför honom som en mindre vägg. Jag är inte ens den nästan dubbelt så långa och rytmiskt stakande och diagonalande finländaren Johan Mieto orkar hålla Lundbäcks mördande tempo. Idag fick världens skidelit vika sig för denna respektlösa yngling som rusade mål med samma energi som han startade loppet. Ett lopp som Sven-Åke Lundbäck föresatt sig att vinna. En ny skidgeneration stormar fram mot nya hägrande mål i en sport som vi alla gillar högt och rent.